dagens webbinarium om framtidens värderingar. Jag heter Ann-Therese Enarsson och är vd på Futurium och ska leda detta samtal idag. Dagens rubrik är: ser vi ett värderingsskifte efter pandemin? Vi vet ju att stora händelser och kriser påverkar hur vi ser på oss själva och på samhället. Och kommer den svenska tilliten att överleva de påfrestningar som coronakrisen innebär? Förändras den politiska spelplanen? Och hur kommer vi se på trygghet generellt och i synnerhet på arbetsmarknaden? Dessa frågor och många fler ska vi diskutera idag. Och vi kommer börja med att utgå från Futurions forskningsledare Carl Melin, som har gjort en trendspaning på området. Och efter hans trendspaning så kommer den kommenteras av Birgitta Olsson, som är hållbarhetsexpert på Prime. Välkommen, Birgitta. Tackar. Och sedan kommenteras av Marcus Uvell också, som är opinionsanalytiker. Välkommen, Marcus. Tack så mycket. Men då sätter vi igång, så jag ger Carl Melin mikrofonen. Ja, roligt att vara här och prata om ett angeläget ämne som dock naturligtvis utgår från att världen och Sverige just nu befinner sig i ett ganska problematiskt läge. Och det går ju att diskutera coronan utifrån en massa saker. Ofta så handlar det ju om smittskydd och sjukvård och konsekvenser för jobb och ekonomi. Men just här har jag försökt titta lite grann på vad betyder den här typen av stora händelser för människors värderingar. Vad är det vi kommer liksom att, när det här är över, vad kommer vi att bära med oss som människor? Så det är lite kring det som jag kommer att samtala. Först och främst, ursäkta, här blev det lite, det är jag och de här verktygen. Så är det ju så att Sverige och svenskarna har ganska extrema värderingar från början, vilket kan vara ganska bra att ha med sig, att vi är uppe i då det högra hörnet i såna här kartor över mänskliga värderingar. Om vi tittar på den här uppifrån och ner, så handlar det lite grann om traditionella värderingar eller sekulära värderingar. Där är Sverige och Japan liksom mest sekulära i världen. Med sekulära handlar det om att vi egentligen har ganska låg tilltro till religion och andra liksom traditionella värderingar. Det är rationalism, skulle vi säga, om man skulle hitta ett positivt ord för detta. Gudlöshet skulle kanske dela andra använda som ett negativt sätt att beskriva oss. Vi befinner oss också längst ut till höger på en skala som man kan säga går från överlevnad till självförverkligande. Där överlevnad kan säga att det är framförallt i länder som haft inbördeskrig, svält, andra katastrofer i modern tid. Medan då länder som har ett relativt högt välstånd ligger långt ut till höger. Man kan säga att Sverige har en extrem position då i det här övre högra hörnet tillsammans med de andra nordiska länderna. Men ibland har ju vi i Sverige en självbild av att vi är de normala. Tvärtom skulle man säga, vi är ganska extrema. Skulle man titta mitt i den här kartan, då handlar man någonstans med Grekland, Italien, Indien. Länder som vi nog inte skulle se som särskilt vanliga. Men i ett internationellt värderingssammanhang är man betydligt mer vanliga än Sverige. Och kommer då den här positionen att förändras, förflyttas av coronan? Vad kommer att hända? Det man kan säga är att värderingar förändras väldigt lite. När vi har nått upp i 20-25 års åldern så ska det till ganska mycket innan våra förändringar värderas. Det kan handla om en djup personlig kris. Det kan handla om att man blir frälst. Det kan handla om att liksom alla man älskar dör på ett tragiskt sätt. Det är sånt som egentligen är det enda som förändrar våra värderingar när vi har liksom blivit vuxna. Däremot vet vi att den tid man växer upp i, när man är ung, har väldigt stor betydelse.
Och i såna här värderingsstudier brukar man ibland jämföra då generationer. Och här har jag då bilder som lite grann då illustrerar två amerikanska generationer. Den lite äldre bilden då, den lite gråtonade, handlar då om det man brukar kalla för the greatest generation. Alltså de som växte upp under depressionen i USA, som utkämpade andra världskriget. Alltså människor som växte upp under ganska tuffa förhållanden och gick igenom svårigheter och svält. Och man menar att det har då påverkat deras värderingar. Och man har då i efterhand kallats dem då för the greatest generation, för att man har liksom då hedrat de här som växte upp under fattiga förhållanden och sen liksom slogs då för landet och demokratin i andra världskriget. Den lite mer färgglada bilden då får illustrera det man då kallar för the baby boomers. Alltså när de här kom hem efter andra världskriget och i ganska högt tempo gjorde barn, så var det då barn som växte upp under rekordåren. Man kallar det för baby boomers för att det föddes ju väldigt många barn de här första åren efter andra världskriget. Och de växte då upp i en tid med ständigt ökad materiell tillväxt och fick då värderingar som var betydligt mer självförverkligande. Den här bilden illustrerar kanske ganska extrema flower power, men om the greatest generation var mycket plikt och ansvar, så var det här mer frihet, självförverkligande, leva ut sina drömmar. Det ena behöver inte vara mer rätt eller fel, men det är uppenbart så att den tidsepok vi växer upp under påverkar och formar våra värderingar. Och här kan man då se en ganska tydlig förskjutning då från vänster till höger på den här skalan. Alltså the greatest generation växte upp i svält och då blev överlevnadsvärderingar väldigt mycket viktigt. Medan då de som växte upp när det mesta såg bra ut med ett ständigt ökande välstånd, då blev det mer självförverkligande. Och mycket av de kulturklasser som skedde på 60- och 70-talet mellan äldre och yngre handlade ju framförallt om att yngre välutbildade stod för värderingar, syn på sex och krig och droger och annat som stod i konflikt med föräldragenerationen. Och även i vår tid har ju händelser påverkat våra värderingar. Och jag lyfter då i den här spaningen fram två sådana epoker eller händelser. Den första är murens fall. Alltså vi som växte upp före 1989 och har liksom våra första politiska minnen från den tiden. Vi hade en ganska bipolär värld. Alltså antingen var det den fria västvärlden eller så var det Sovjetunionen och kommunistblocket. Det var väldigt tydligt att det var så världen såg ut. Värnplikt var en självklarhet. Vi hade stora beredskapslager. När vi nu diskuterar vår beredskap för coronaviruset idag, så menar ju en del att vi kanske hade glömt bort lite för mycket av det som vi lärde oss att vi behövde innan detta. Den andra händelsen jag har med här är 9/11, som också lite grann ändrade synen på världen. Efter 1989 så gick vi in i en period. Francis Fukuyama pratade liksom om att nu var liksom historien slut. Nu var det liksom frihet och öppenhet och liberalism som skulle prägla samhället. Vi såg ett EU som utvidgades, fördjupat samarbete, handel med länder och ekonomier som tidigare varit stängda. Efter 11 september så blev det återigen krig. USA har ju mer eller mindre varit inblandad i ett krig i 20 år i Afghanistan och Irak, där man fortfarande har militär närvaro. Så 11 september är ett sånt där. Och det här kan man ju också se väldigt tydligt i populärkulturen. Alltså, vilka är skurkarna? Är det liksom KGB-agenter eller är det arabiska terrorister eller något inte? Alltså, fienden, de onda, de goda påverkas väldigt mycket av det. Man kan titta på andra händelser som har betytt mycket. Tjernobyl menar en del, mordet på Palme och liknande. Men jag tror ändå att skulle jag välja två stycken som ändå har påverkat hur man ser på världen,
fotbolls-VM 1994 i all ära, men det är inte så att det förändrade vår självbild av Sverige eller våra värderingar, även om det är någonting vi kommer att prata om när vi blir äldre. Och jag tror ju nu att det som vi ser just nu är ett sånt här skifte, en stor händelse som kommer att påverka våra värderingar. Vi ser återigen stängda gränser, vi får jobba med social distansering, vi ser stängda skolor. Det är då sånt som händer i, vad ska man säga, det korta perspektivet. I det längre perspektivet så kan vi också se framför oss, om vi inte hanterar ekonomi rätt, konkurser, arbetslöshet, depression och så vidare. Jag tror att en sån här grej som kanske för många av oss är liksom en detalj, stängda skolor för gymnasieeleverna. Men jag skulle nog gissa att de som just nu är så här 16, 17, 18 år, för dem är detta att hela världen, det här med att man på morgonen går upp och åker till skolan, träffar kompisarna, det blir helt annorlunda och det är någonting man kommer att bära med sig. Utlandssemestern blev inte av, man får inte träffa farmor och så vidare. Så jag tror att vi kommer att se värderingsförändringar som en följd av detta. Och jag i det här pappret försöker skissa lite grann på vilka möjliga värderingsförändringar kan vi se. Jag tror dels stärkta överlevnadsvärderingar. Alltså det här med, det är klart vi ser en del bilder från folk som trängs på uteserveringar och så. Men de allra flesta av oss idkar försiktighet och hänsyn till andra. Så jag skulle nog säga att det här med att liv och hälsa blir viktigare, blir det lite mindre risktagande. Stärkt populism är lite grann mer en indirekt effekt. Om vi vet av forskning att ekonomisk oro, lågkonjunktur och liknande kan leda till ett ökat stöd för populistiska partier och rörelser. Något som kanske då känns lite motsatsen, det är då minskad tribalisering. Jag tror också att det vi ser nu på sätt och vis, med tribalisering menar vi att människor delas in i olika grupper utifrån politik, etnicitet, klass och så vidare. Jag tror att vi just nu påminns om att vi har väldigt mycket gemensamt som människor. Det här rädslan med personliga kontakter är svårt att säga, men jag kan nog anta att folk som kanske reser i framtiden kommer vara lite mer noga med hygien, hur man hälsar och liknande. Det verkar också som att vi ser en ökad tilltro till experter. Om vi tittar på vilka är det som syns i debatten nu, så är det väldigt mycket mindre åsikter som efterfrågas och väldigt mycket mer fakta och kunskap som efterfrågas. Vi har ju sett liksom en förskjutning av samhällsdebatten där det liksom ledarskribenterna, opinionsbildarna har blivit allt viktigare och viktigare, medan forskare och andra experter har blivit mindre viktiga. Jag tror att det här lite grann kan vara en backlash till det. Jag tror också att vi kommer att se en minskad individualism och ökad auktoritarianism. Alltså det finns flera som säger det här. Jag tror det var Lotte Knutsson, alltså hon som lite grann blev känd för svenska folket i samband med tsunamin, också en sån här stor händelse, att när det är kris då ska man lyda order. Lite grann, och lite grann ser man också det när man hör folk. Varför gör de inte som myndigheterna säger? Varför sitter man och trängs? Varför går 70-plussarna ut på stan mitt på dagen och så vidare? Alltså det blir lite grann mer värderingar att man ska faktiskt lyda order. Man ska göra som de där uppe säger. På gott och ont. Jag tror en annan sak, en starkare stat. Alltså det är kanske inte en värdering, men en effekt av en värdering. Alltså vi kommer att kräva att staterna ska ta ett större ansvar för det här med medicin. Jag kan också säga att vi kommer nog att få en diskussion kring sjukvården i Sverige. Ska vi ha en regional organisering och så vidare? Jag tror att när det gäller apoteksavregleringen, kanske inte det att vi har privata apotek, men däremot att det finns någon som har ansvar för att det finns medicin i hela landet och sånt. Ytterligare en sak är någon slags ökad nationalism. Inte den här, vad ska man säga, negativa nationalismen, att man tycker illa om folk från andra länder. Men lite grann, och det hänger ju ihop med det här med minskad tribalisering. Det är lite grann, vi i Sverige tillsammans. Nu går vi tillsammans igenom den här tuffa prövningen. Vi måste alla ställa upp för varandra och så vidare.
utbildningsministern hylla Sveriges gymnasieelever för att de tar ett så stort ansvar för genom att försämra förutsättningarna för sin egen utbildning, så tar man ett ansvar för farmor och mormor och så vidare. Så lite där stannar jag, men lite grann tankar kring vad vi kanske kan förvänta oss. Kanske så att jag överskattar effekterna. Vi har ju en förmåga både att överskatta och underskatta det som händer idag. Kanske överskattar vi det för de allra äldsta, men jag tror möjligtvis att vi underskattar det här när det gäller de som är unga idag. Tack så mycket Carl för din spaning om framtidens värderingar och de möjliga förskjutningar vi har att vänta. Marcus Uvell, opinionsanalytiker, vad får du att fundera på så att säga när Carl redogör för de här utsikterna? Vad reflekterar du över om du vill kommentera? Ja, jag tycker att det är väldigt intressant genomgång. Jag är möjligen lite mer skeptisk inför hur stor förändringen kommer att bli, det vill säga hur grundläggande saker som kommer att förändras i detta. Det är ju så att, som Kalle också var inne på, att det finns en naturlig mänsklig egenskap att överskatta betydelsen av sånt vi är med om nu. Vi övertolkar betydelsen av information vi har, för att information vi inte har vet vi inte vad den leder oss. Då måste man vara ganska försiktig när man drar slutsatsen att stora saker kommer att förändras. Det är ju även så att tittar man på hur mycket coronafrågan dominerar det offentliga samtalet bland väljarna, så visar mätningen att den dominansen är inte i närheten av hur mycket till exempel migrationsfrågan dominerade medborgarnas samtal 2016 och där i kring. Så att det känns ju som liksom att ingen pratar om någonting annat, men så är det faktiskt inte riktigt. Jag tror att det är två saker som kommer hända framförallt. För det första så kommer trender som vi redan ser kommer, ett antal trender vi redan ser kommer att få ytterligare skjuts och förstärkas. För det första, och för andra så kommer den politiska agendan delvis att ändras. Bland de trender som kommer att förstärkas tror jag, ja, dels det här med statens roll som jag kallar också pratar om. Det vill säga att de senaste 10 åren eller så har det funnits en strömning, kanske framförallt bland borgerliga väljare som har gjort många mer positiva till staten, statlig kontroll, samordning och sådär. Den här mer individualistiska, statskritiska traditionen på den borgerliga kanten som vi såg från 90-talet och framåt, den är svagare idag än vad den var tidigare. Och jag tror vi kommer att få se mer av sånt, mer positiva till statliga ingrepp än vad det har varit historiskt. Och sen för andra, jag håller med om det här med förtroendet för myndigheter. Nu är det ju så att i de allra flesta länder så är ju förtroendet för det så att säga, landets sätt att hantera krisen i grunden ganska högt. Däremot så är det så att Sverige sticker ut jämfört med de flesta länder eftersom vårt generella myndighetsförtroende är väldigt högt. Och det är det som slår igen i sättet att se på de här rekommendationerna. Och så där. Att vi har kunnat uppnå i princip samma typ av begränsning med rekommendationer som man i andra länder måste ha lag och i praktiken hot om fängelsestraff för att komma. Så det tror jag är en annan sån fråga. En tredje fråga tror jag att vi kommer att få se en slags globaliseringskritik tror jag, men inte riktigt den vi är vana att se, utan kanske snarare en globaliseringskritik som ställer globaliseringens flexibilitet mot säkerhet och robusthet. Det vill säga som ifrågasätter, ska vi vara så här beroende av Kina givet Kinas utrikespolitiska ambitioner? Ska vi ha så här, behöver vi inte bättre beredskap eller sjukvården och beredskapslagerdiskussionen tror jag kommer att sätta spår. Så en slags globaliseringskritik. Vi kommer att få se ökat fokus på offentliga resurser, även det är en ganska trend senaste åren. Mer diskussioner om att få fram mer resurser och fördelning av dem. Och samtidigt så tror jag att kanske paradoxalt så tror jag också att samtidigt så tror man ska förväntas att synen på svenska företag, framförallt svenska småföretag, som redan är väldigt positiv, kommer att stärkas ytterligare. Det som händer nu illustrerar vilken enormt avgörande del de svenska småföretagen har för att samhället överhuvudtaget ska fungera. Det tror jag kommer att sätta spår. Vad gäller den politiska agendan, där tror jag det kommer hända saker som kommer att vara jätteviktiga, men som kanske inte är så omvälvande. Det mest uppenbara är att ekonomin verkar ha blivit viktigare. Ekonomin har ju varit undanträngd som politisk fråga nästan fullständigt under ett antal år här. Och det tror jag kommer att ändras. Vi kommer att prata mer om ekonomi, både i termer av
hur får vi fart på ekonomin och företagen och tillväxten, men också ekonomi i termer av utanförskap och arbetslöshet. Så det tror jag kommer att bli en förändring. Jag tror också att sjukvården kommer att bli en viktig fråga i opinionen på riktigt. Så att säga. Sjukvården har länge varit en fråga som nästan alla svarar att den är viktig, men vi vet att sjukvården driver inte partival i särskilt hög utsträckning. Det tror jag kan komma att förändras. Sjukvården kommer att verkligen bli en viktig fråga, tror jag, under de här närmaste åren. Men samtidigt tror man ska komma ihåg att det finns ibland en slags föreställning att alla de här stora frågorna vi pratade om tidigare, att de kommer att de är borta nu. Och så tror jag absolut inte att det är. Utan de allra största politiska frågorna kommer att komma tillbaka. Kanske lite färgade av coronakrisen, men de kommer tillbaka. Och det gäller tre frågor i praktiken. Invandringen, brottsligheten och klimatet. De frågorna kommer absolut att komma tillbaka mycket, mycket högt upp på agendan. Så jag tror att det som nu startar väl när vi förhoppningsvis håller på att sakta men säkert kanske ta oss ur det värsta. Det är en slags kamp på den politiska agendan som alltid pågår, men som nu tror jag intensifieras. Om vi får ett läge där ekonomi och välfärd blir viktigare, var ska balansen ligga där? Det tror jag kommer bli den stora politiska stridsfrågan inför nästa val till exempel. Och den kampen tror jag börjar intensifieras ungefär nu. Så skulle jag säga att det är det som har skett det. Tack Marcus för din kommentar. Vad säger du, Birgitta? Hur reflekterar du och kommenterar du det som du nu har hört? Mm. Kommer vi få... Ja, varsågod, Birgitta. Tack så mycket. Och också tack, Kalle, för en väldigt intressant rapport som sammanfattar väldigt mycket att det är ganska många olika motstridiga, tycker jag, trender som man kan se nu som liksom pågår parallellt. Och de här otroligt liksom snabba liksom hoppen. Och man kommer knappt ihåg vad man liksom diskuterade bara i början av det här liksom politiska året. Många av oss var ju helt besatta av Brexit-debatten där i slutet av januari. Sen var det februari i Turkiet, flyktingströmmarna och Jimmy Åkessons famösa resa. När Erdogan då skulle öppna upp gränsen. Det var ett helt annat liksom politiskt samtal. Och vi har ju sett här hur snabbt de här liksom skiftena kan ske. Jag tillhör den här utdöende skaran av människor numera som läste latin på gymnasiet. Och då var det, kan man säga, ett begrepp som fastnade väldigt mycket hos mig och som jag tror sammanfattar också det positiva man kanske kan ta ut av den här coronakrisen. Och det uttrycket per aspera ad astra, ge dem svårigheter mot stjärnorna. Jag skulle ändå vilja under de här få minuterna fokusera lite på att även om vi lever i en enormt liksom djup kris just nu, vi har ett coronavirus som har kommit liksom i mitten av en slags politisk storm eller skapat en slags global politisk perfekt storm där viruset har attackerat våra kroppar, folkhälsan, attackerat kronan, pengarna, kapitalet, attackerat demokratin och konstitutionen. Allting har skakats och inte bara då i länder som redan är utsatta vad gäller auktoritärt styre eller en ekonomi i fritt fall, utan det har liksom präglat globalt, och det är det som gör liksom den här på något sätt unika situationen för det som pågår. Men jag tror ändå att jag är liberal optimist, jag tycker man kan leta fram ett par ändå liksom positiva trender mitt i den här liksom farliga politiska cocktailen som liksom blandas just nu. Det ena är ju bara om vi tittar på våra privata liv som på något sätt ger en liksom större implikation på ett samhälle större. Att det nya normala som har kommit fram i samtiden är också egenskaper som kan omsättas till solidariteten. Många av oss tror jag ringer våra föräldrar och äldre släktingar som vi liksom aldrig har gjort tidigare. Vi vet kanske inte ens vad våra grannar heter, knappt som bor på samma våningsplan. Nu hjälper vi till att handla om de är i en äldre årsgrupp. Vi uppskattar hälsoarbetare på ett annat sätt. Jag tror ju som feminist att i och med att de kvinnodominerade yrkeskategorierna har stått i väldigt starkt centrum under den här krisen. Och då såklart tänker jag ju på vården där kvinnor är i majoritet idag på läkarutbildningarna och nästan 6 av 10 AT-läkare idag är kvinnor. Och också såklart i kategorier som undersköterskor och sjuksköterskor. Lärarnas roll diskuteras väldigt mycket.
Så att 75% av grundskollärarna är kvinnor idag. Så tror jag att vi kommer få en diskussion kanske mer kring, kring just de dåliga karriärvillkoren. Och den sämre löneutvecklingen på arbetsmarknaden för de här grupperna som på något sätt nu räddar oss och håller oss upp under krisen. Så det är en tråd liksom, för att ansluta till det här positiva. Den debatt vi har haft tidigare om det politiska samtalet börjar ju också här igen i det lilla. Jag tror många av oss tänker mycket på att vi inte ska sprida rykten i onödan, för man vet att det kan påverka människor väldigt negativt om det är felaktiga saker som figurerar i debatten vad gäller hur smittor påverkar och så. Det som de andra var inne på tidigare också, både Kalle och Marcus, att, att lyssna på experter, lyssna på forskningen, att ha mer på fötterna när man uttalar sig, att inte vara opportunistisk och våga tänka långsiktigt. Och för att föra vidare det på det politiska samtalet, så det kunde vi se exempelvis av den opinionsmätning som presenterades idag. Där ser man ju en som i andra, alla andra kriser, en längtan efter ledare som kan ju lugna, lyssna och leda. Då är det två partier som har fått en uppgång i dagens mätning, och det är såklart så här, Socialdemokraterna som ligger på en nivå på över 30%, och Moderaterna har gått upp lite, att många blickar tillbaka till det man känner, där man tror att det kan finnas liksom ett förtroende. Nu är inte de här siffrorna Guds givna, och hur länge de håller definitivt kanske inte fram till valet 2022, men det indikerar ändå på någonting, att hur krisen kommer att fortlöpa, hur mycket de klassiska politiska partierna nu har förmågan att behålla ett lugnt och tryggt ledarskap, att liksom föra utvecklingen framåt, kan kliva om den politiska kartan väldigt, väldigt mycket. Det tror jag att man ska tänka över mycket på den liksom debatt som pågår just nu. Jag tror också att de politiska diskussioner som har varit globala kanske inte rört alla, men många. Det är såklart flyktingpolitiken som Marcus nämnde. Och även om det må hända har präglat det politiska samtalet mer kanske än vad coronakrisen gör, så har ju coronakrisen mycket mer präglat våra personliga liv för de flesta gemen, för att vi har påverkats ibland i vissa länder av att man inte får röra sig utanför sitt hem. Sverige är något liberalare, men där vi ändå har påverkats mycket mer in på skinnet. Alla av oss tror jag kommer att ha en nära vän, släkting, anhörig som har förolyckats, som har avlidit under krisen när det här är över. Det är något som också kommer påverkas såklart med enorma liksom personliga tragedier. Men att se just att det är det tror jag som skiljer lite grann och som gör att den här krisen ändå kommer vara mycket mer djupare. Att alla kommer komma ihåg den här händelsen, för det var bara inte en politisk händelse som skedde någon person i ett annat land långt ifrån eller en stor sån omvälvning, utan det har varit så mycket gått rakt in i våra privata liv på ett sätt, både emotionellt, fysiskt, psykiskt, vilket gör tror att den här kommer få mycket, mycket större, liksom, större ånger. Och för att avsluta lite grann, en annan stor debatt som ju har präglat i alla fall i vissa kretsar har ju varit klimatpolitiken. Och detta är då kopplat också till teknik, upplysning, forskning. Människor har ju tvingats att se över sina resebeteenden, hur vi lever. Det kommer vara väldigt svårt att gå tillbaka till något slags, det är ett nytt normalt läge just nu. Gå tillbaka till de liv som vi hade tidigare. Så allt fler stora företag kommer att ifrågasätta, är det värt att ha de här enorma högkvartersbyggnaderna mitt på paradgatorna mitt i stan i huvudstäder? Det kommer minska, det ser jag själv från den amerikanska debatten oerhört tydligt just nu. Man kommer inte kunna motivera resor vare sig privat eller i jobbet som tidigare. Så det tror jag kommer bli en stor liksom förändring också som kommer påverka väldigt mycket. Men sen sist men minst, hur den här krisen också har föder kreativitet. Jag tycker ibland att vi kommer att komma in på det lite mer, vilka ideologiska liksom skillnader vi kanske kan ta ut av det här. Men visst finns det en längtan över en stat som är effektiv, som kan leverera sina kärnuppgifter. Vi kommer att få en debatt om förstatligande av vården och sånt som kommer komma och gå med mera med mera. Men man måste också komma ihåg att det inte bara stater, regeringar eller myndigheter som har tagit ett väldigt, väldigt stort ansvar. Det är också så att många ledande, både storföretag och mindre företag, verkligen har trätt fram här och vågat visa ledarskap, ställt om produktionen, vilket visar just den här kreativiteten att
det går att förändra uppenbarligen om det finns ett tillräckligt starkt tryck. Så att den biten tycker jag också att man ska tänka på vad det kommer att förutsätta företags sociala ansvar. Att de också kan visa ett starkt ledarskap och är viktiga för att lösa de här stora utmaningarna. Mm. Tack Birgitta. Jag måste ju ändå bara få ställa en fråga till dig som du har ju varit tidigare EU-minister. Ja. Och det är ytterligare någonting som har figurerat i samhällsdebatten, just mycket av den tystnaden och mycket av den besvikelse över hur EU har, liksom, hur samarbetet har fungerat när det väl liksom, blev en stark kris, hur medlemsstaterna har agerat. Vill du snabbt kommentera där? Kommer vi också få se en sån debatt om EU-samarbetets betydelse och framtid, tror du? Jag tycker väl både liksom kriserna kring finanskrisen, den slog till väldigt hårt och brutalt. Kriserna vi har sett ekonomiskt sett i södra Europa de senaste 10 åren. Flyktingkrisen, alla de här kriserna har ju EU hanterat på ett väldigt, väldigt dåligt sätt. Solidariteten mellan länder har varit enormt svag. Det här är bara ytterligare ett exempel till. Jag är federalist, jag tycker att man ska ge EU mera muskler. Jag tycker att det är viktigt att se till att det är en stark union, men då måste det finnas en stark politisk vilja. Nu är det ett fåtal ledare, varav exempelvis Angela Merkel som har sin sista tid också i rampljuset, som leder och går framåt, men det är väldigt mycket tveksamhet. Och jag tror att vi kommer se ännu större klyftor mellan Visegradländerna, mellan Öst- och Centraleuropa och de mer traditionella länderna i Västeuropa i EU-samarbetet. Där kan vi också se just nu att de muskler som EU har saknat i att stå upp för det som är unionens kärna, demokrati, frihet, mänskliga rättigheter, har ju visat sig vara ännu svagare under den här krisen. När länder då som Ungern ytterligare kunnat attackera demokratins kärna, Viktor Orbán styr nästan landet alena just nu på ett väldigt odemokratiskt sätt. Så att det har väl ytterligare skapat större sprickor. Så jag är tyvärr, måste jag säga, som varm EU-vän otroligt faktiskt pessimistisk kring vad vi ser just nu. Ja, Marcus, är du lika pessimistisk när det gäller samarbetet, EU-samarbetet framöver? Hur ser du på det? Jo, det får jag säga att det har ju visat sig att även om den här frågan ju, alltså till sin natur har ju haft de, skulle man kunna säga, perfekta förutsättningarna för att vara en fråga som för EU-länderna är verkligen gemensamt borde ta ett ansvar, så har det visat sig att det som händer är den raka motsatsen. Även i Sverige, det vill säga att det är ett 100% nationellt perspektiv. Låt oss stänga våra gränser mot omvärlden och genomdriva vår nationella pandemibekämpningsstrategi. Det stod med häromdagen när det beskrevs hur man flyger hem svenskar som har strandat i utomlands när det här händer. Och då nämndes det i en bisats att det här är något som man gör gemensamt mellan EU-länderna. Att man så att säga delar. Om Sverige har hittat ett plan för att flyga hem svenska medborgare, så åker det med ett antal EU-medborgare. Att det gör man gemensamt. Det slog mig att det är första gången på mycket, mycket länge man har hört ett överhuvudtaget nämnas ett gemensamt EU-åtagande vad gäller en praktisk hantering av pandemin. Så att det är verkligen något otroligt frånvarande. Det tror jag kommer att vara mycket skadligt för den svenska EU-opinionen, som är starkare än någonsin i historien. Men jag tror att det här kommer att vara en illustration för många på att det inte, när det gäller så funkar det inte. Och jag kan lägga till en sak där också. Nu går vi in i de här slutförhandlingarna mycket kring EU-budgeten, som är väldigt central. Och här måste man ju ändå, där måste ju också samtidigt i krisen moderna länder som Sverige tillsammans med andra våga hålla i, trycka på moderniseringen. Tänk om EU hade haft mycket vassare forskning, utveckling, teknik och annat. Då hade vi kunnat hantera den här krisen lättare. Kanske hade det varit närmare vaccin om vi hade varit med. Så det är otroligt viktigt att man inte tappar, förstår ni, moderniseringen, inte tappar det som EU måste göra för att hamna på fötter. Och sen får vi också komma ihåg liksom historiskt sett att det var ju bara här om sommaren 2018 då vi hade de fruktansvärda bränderna i Europa. Och då kunde man ju tydligt se i en mindre skala hur EU kunde samarbeta. Så att det går ju när viljan finns, men nu är det tufft. Absolut. Ni nämnde också där bristen på samarbete, men du exemplifierade ju också utvecklingen övrigt i Europa, Morban och så. Då tänkte jag på den ökade. Kommer vi helt enkelt, tror du Marcus, också att vi får se en stark ökad populistisk auktoritära strömningar över Europa nu? Jag är inte så säker på det. Jag tycker att hittills så tycker jag mönstret är att
att i de flesta länder så har befolkningen högt grundförtroende för det sätt på vilket landets regering och myndigheter bekämpar den här krisen, och det verkar ändå finnas en hygglig sammansvetsande effekt av detta i det korta perspektivet. Samtidigt tror jag man ska komma ihåg att det finns aspekter av det som nu händer som riskerar att leda in i en slags vi och dom mentalitet. Vi har i Sverige till exempel haft början på en debatt kring hur det kommer sig att det är så många smittade och så många dödsfall i ett antal utsatta förorter utanför Stockholm. Och där det görs i praktiken en direkt koppling mellan människor som inte har en svensk kultur och svenska värderingar verkar inte kunna hantera smittan lika bra. Och det är ju ett faktum att det finns drag i den svenska mentaliteten som gör att vi umgås inte över generationsgränserna, vi håller oss distanserade och sånt där. Jag tror att det finns saker i den här processen på lite längre sikt som kan leda till en slags vi mot dem, att det här var något som inte drabbade oss utan som drabbade dem. Jag tror att det ska man ha ögonen på vart det tar vägen. Det kan bli ganska eländigt, tror jag. Men i grund och botten så tror jag att det här är grundtipset, skulle jag säga, snarare att det är en ganska svår tid för populism. Att det är, många upplever att man behöver liksom ett stabilt regeringsalternativ. Och det finns inga enkla lösningar. Och det är det svåraste för populismen, när det inte finns några quick fixes. Så att jag tror att det är lite uppförsbacke för populismen, tror jag. Mm. Och sen bara för att lägga till ytterligare en sak till det Marcus sa också här med frågan om just hur populismen kan profitera på det här i svensk kontext. Och där tror jag också, visst, det finns sådana drag. Samtidigt tror jag att i och med att så många känner någon som har varit smittad, oavsett bakgrund, oavsett var vi bor i Sverige, så gör det att det blir mycket större, liksom, det är inte lika lätt att peka ut, alltså syndabocka på det sättet. För det gör också att det blir en mycket mer nationell angelägenhet. Och jag tror också att det fenomenet kan kopplas till att det blir en social diskussion också. Varför är människor som redan är utsatta ännu mer utsatta? Vi har samma debatt i USA. Då sätter det fingret på exempel social trångboddheten i samhället. Att nu när människor är hemma, att man lever i väldigt olika livsvillkor. Att det kan bli en sån social medveten debatt också som kommer upp, där vi sett på andra håll i världen. Ja, dessutom, man ska väl också tillägga att det finns ju en stor skillnad mellan diskussioner om den här frågan kopplat till invandringen jämfört med till exempel brottsligheten kopplat till invandringen. Eller brottsligheten, då är narrativet så att säga att de begår brott som drabbar oss. I det här fallet är det snarare så att personer i utsatta områden har blivit smittade så att de dör. Jag blir inte smittad för att många i Kista är sjuka, utan det är så att det är en helt annan situation, tror jag. Men jag tror att i alla lägen där man kan se att saker har fungerat bättre eller sämre utifrån kulturell och etnisk bakgrund, så finns det alltid en risk att man landar i en sån motsättning. Men jag håller med, jag tror inte att det är ett jättestort problem. Men det är något att hålla ögonen på, tror jag. Ja, alltså precis, Kalle, jag skulle be dig komma in och kommentera. Ja, nej, men jag tror också att i det korta perspektivet så tror jag att populismen liksom skadas därför att, eller inte blir lika stark därför att det är lite svårt att komma med den typen av lösningar. Det är lite som Birgitta säger, att du kan vara yvig och orealistisk och en del kan gilla det om det liksom är sånt där man inte riktigt kan. Men om man själv har en isolerad pappa eller mamma, eller man känner man själv eller någon annan i ens närhet jobbar i vården, det är klart att då går det inte på samma sätt att liksom hitta på hur saker och ting ser ut. Däremot så tror jag ju att vi vet ju att om den här krisen övergår i en djup ekonomisk kris med ökad arbetslöshet, med försämrad välfärd, där många människor kommer att känna att finns sjukvården där när man behöver den, finns äldreomsorgen, hur funkar det i skolan och så vidare. Den typen av ekonomisk oro och oro för välfärden kan gynna populistiska rörelser. Det kan vara en fråga om varför ska andra få eller så vidare. Det kan bli både någon slags högerpopulism mot invandring, men det kan också vara en annan typ av populism där man undrar att ja, men de som har haft det ganska bra, ska de inte betala högre skatt och så vidare. Men jag tror i det korta perspektivet så delar jag uppfattningen att populisterna har det tufft, vilket vi också ser i samhällsdebatten, att det har varit svårt att bli tagen på allvar. Man kan ju se de partier som brukar komma med den typen av utspel
har väl egentligen misslyckats med det, eller så har de insett att det är nog bättre att vi ligger lågt nu och hoppas att agendan blir den vanliga om några månader igen. Jag tänkte på just det du sa, att det beror ju mycket på vad upplevelsen av den här riskhanteringen som våra inte minst politiken men också arbetsmarknadsparter lyckas liksom hantera, så blir också utfallet. Och vi har ju pratat om behovet, ökade behovet av trygghet, minskad vilja för att utsätta sig mot risk, och mycket kreativa samarbete, behov av sammanhållning och så där vidare. Hur tycker ni, vi har ju på arbetsmarknaden lyckats teckna mycket snabba avtal, vi har agerat snabbt och vi har tagit steg för steg där tillsammans. Hur tycker ni och bedömer ni den svenska modellens förmåga att hantera de påfrestningar som vi nu ser? Kalle, vill du först? Jag tycker ju att dels, jag menar, aldrig har det väl tecknat så många kollektivavtal under så kort tid som när de här öppningarna för korttidspermitteringar. Så där har ju liksom både fackföreningar och arbetsgivarorganisationer väldigt snabbt. Man kan också se hur ansökningar till Tillväxtverket och andra, och där man liksom gjort extra anställningar och sånt. Att på det stora hela skulle jag säga att den svenska modellen levererar. Sjukvården har kraftigt expanderat antalet intensivvårdsplatser. Just därför att vi vann ändå lite tid genom att stänga ner i rimlig takt, men i alla fall tillräckligt fort för att vi skulle kunna bygga ut. Så jag tror att det finns säkert en massa saker som har gått fel. Säkert en massa saker som hade kunnat göras bättre. Men på det stora hela tycker jag inte det går att säga något annat än att den svenska modellen i bred bemärkelse, det är offentlig sektor, civilsamhälle, företag, fack och alla vi människor, vi har på sätt och vis ändå levererat med våra fel och brister. Men på det stora hela, bra. Marcus, delar du Kalles analys om att vi har levererat den svenska modellen? Jo, nej, men det är absolut. Jag tycker att det har varit imponerande snabbt, så lyckades ju arbetsgivarorganisationer och fackliga organisationer samla sig och vidta de allra mest akuta åtgärderna. Sen är det en lång politisk process att se vart allt detta leder. Men det tycker jag, det har varit en slags stresstest för hela systemet. Att det är en ganska extrem situation där man dessutom, till skillnad från så att säga, vanliga ekonomiska kriser, har inte ens kunnat träffas och prata om saken under normala omständigheter. Utan man lyckas ändå väldigt, väldigt snabbt få de här omställningsavtalen på plats. Mm. Sen finns det också en aspekt av den här permitteringsdiskussionen som jag tycker är lite, som man kan lite underkommunicera ur fackligt perspektiv och kanske även ur arbetsgivarorganisations perspektiv. Och det är ju att många av de företag som har haft kollektivavtal har ju kunnat göra sina permitteringar på ett mer flexibelt sätt. Medan de som inte har haft det har i praktiken varit tvungna att göra permitteringar på samma sätt för alla, för mycket större grupper. Så att illustrera ju att om du har ett bra kollektivavtal så har du i många fall bättre förutsättningar att göra en omställning snabbt än om du inte har. Och det tror jag är en insikt som är välkänd för både fack- och arbetsgivarorganisationer, men som jag tror är en nyhet för ganska många andra. Absolut. Birgitta, hur ser du på leveransen av den svenska modellen? Inte bara då som vi har kommenterat om coronakrisen generellt i smittspridningen, då, utan vi också applicerar, vi har ju den på. Nej, men jag tycker väl att det har väl varit en fördel att vi har en debatt på den fronten i Sverige mellan näringsliv och facket som är som den är. Och vi har lyckats göra bättre än väldigt många länder att inte ha för högt tonläge, utan att man helt enkelt, Sverige är ju mycket liksom ett samarbetsland på det sättet. Jag tror också att det har säkerligen bidragit också att vi har en statsminister, Stefan Löfven, som är en väldigt lugn och lyssnande karaktär och också har en facklig bakgrund och respekt både i näringslivet och såklart med sin egen bakgrund från facket, som jag tror har bidragit enormt mycket att han har stigit fram liksom i krisen. Sen har ju aspekter som jag tror att när Kerstin Hessius, som ju är ordförande för den tredje AP-fonden, när hon gick ut och väckte den här debatten kring vad är det för samhälle vi kommer vakna upp till, det var också väldigt viktigt. Och i många länder har ju en del liksom röster av den karaktären inte varit lika framträdande. Så att det visar också att man behöver, även i en kris där man ska visa samförstånd, försöka hitta gemensamma lösningar, så måste man ju ha de som ställer de här frågorna som hela tiden är djävulens advokat. Det tror jag har varit väldigt, väldigt nyttigt på det sättet.
Absolut. Kalle, vill du... Jag tycker det där är intressant faktiskt, därför att det som ibland kommer undan är, det är klart att vi kan diskutera om politiken har gjort tillräckligt mycket för att hjälpa näringslivet och företagen. Och där finns det säkert skäl att diskutera om en del åtgärder varit för lite och för sent, och, eller om det varit tillräckligt träffsäkert. Men jag tror att det är faktum att vi inte, som i många andra länder, direkt använt lagstiftning för att stänga ner, har ändå gjort, alltså det har varit det största stödet till näringslivet. Alltså vi som deltar i det här samtalet, vi har ju de flesta jobb som vi kan sköta hemifrån och på distans och sånt. Men de allra flesta människor, framförallt i arbetaryrken och utanför storstäderna. Ja, men om de inte är på jobbet så får inte den äldre mat. Ungarna får inte mellanmål på förskolan. Bygget genomförs inte, industrin skulle stå stilla, soporna skulle inte hämtas. Alltså det är klart att skulle man stänga ner allt så skulle, alltså vi kan se nu att vissa sektorer, framförallt hotell och restaurang, har jätteproblem. Men industri, byggsektor, väldigt mycket rullar på, därför att vi har valt den här lite mjukare, snällare lösningen. Och det gör att svenska företag kommer att ha det väldigt mycket bättre när det här är över. Mm. På det stora hela. Även om vissa branscher naturligtvis går igenom ett enormt stålbad. Mm. Och sen tror jag också där också att det här har ju också visat för väldigt många människor hur komplex arbetsmarknaden är. Den sån debatten nu vi har haft kring som var het innan coronakrisen började, kring det här med arbetskraftsinvandring. Nu har många människor sett att det är så många, inte minst inom lantbruket, skogsindustrin, som är beroende av att duktiga människor med kompetens från Östeuropa och från Ukraina, Centraleuropa, kommer hit och arbetar, att det är en länk. Man har också sett hur en del svenska industri faktiskt har fått pausa, stänga ner lite grann, inte för att inte produkterna efterfrågas eller att de är i krisens kärna, utan för att de får inte leveranser från andra länder, delar, produkter till sin slutprodukt. Så jag tycker också att det har visat på något sätt en större förståelse av att även om det är stängda gränser de proklameras, så inser många människor att vi är djupt beroende av resten av världen för att få vår ekonomi att rulla. Så att det har också varit ett ganska pedagogiskt sorgligt exempel, men på hur världen faktiskt funkar. Mm, absolut. Marcus, jag tänkte ge dig slutkommentaren här för dagens diskussion och vilka värderingsskiften vi har att vänta. Vill du skicka med något sista som du sitter och funderar på? Nej, men jag tror man ska se det så att det här har varit en ganska omvälvande upplevelse för många av oss privat och för många organisationer och företag etc. Och jag tror att vi kommer med oss många lite förändrade förutsättningar till den offentliga debatten när allt detta är över. Och jag tror att det avgörande där, det kommer att bli vad blir tolkningen av detta? Vad blir den dominerande tolkningen av vad Sverige behöver göra nu? Och det tror jag att det är en strid som alltid pågår, men som intensifieras just nu. Och det tror jag är viktigt att alla aktörer, organisationer och företag gör sitt till för att försöka påverka bilden av vad är det viktigaste att vi gör när vi har tagit oss igenom det här. Både i form av omedelbara krisåtgärder och vilka läxor vi kan lära av. Så jag tror att det är inte helt självklart vart detta kommer att leda, men vi måste bli väldigt förenklat på samma sätt som ett land som har drabbats av krig. Man måste göra rätt direkt när detta är över för att börja bygga upp samhället i mening i relationen mellan människor och även ekonomin så snart som möjligt. Så jag tror att alla ska tänka på vad är det viktigaste att göra när detta äntligen är över. Den hemläxan tror vi alla kan ta med oss. Ja, det var ett bra medskick. Och jag skulle vilja tacka er alla över de reflektioner och kommentarer ni har gjort kring de värderingsskiften som vi kan ha att vänta oss. Jag skulle personligen se fram emot ett samtal bara om några månader igen på samma tema, för vi får nästan dagligen nya förutsättningar att förhålla oss till. Så det skulle vara spännande att se och kunna jämföra ett sådant samtal. Men tills dess så skulle jag vilja ge ett stort tack för att ni tog er tid idag att dela era tankar och reflektioner. Tack så mycket!